Boy, boy, boy! Konkret var målet å vinne alt. Alla dystene. Vi da finnes tve av første i, og skår han ut av en smal. I'm gonna tear you out and put somebody else in. Det er hans sikkert som skal hoffes i Tessonjo. Jakob fjerner frem til Bob. Bob Hill bakker seg! Og han skår Det är så en jobb blev det så stort. Här flyttar Karl Johan Andersson för senast väg. Kvar är för jag bästa lane.